Kom nu Ali, det är jättemycket sol ute. Kom nu. God morgon mina små älsklingar. Välkommen till en ny vlogg och den första vloggen med min nya vloggkamera. Så have a little bit of mercy. Jag säger bara det. Lämna jättegärna kommentar om vad som är bättre och sämre sen förra vloggkameran. Ni kan inte jämföra det med mina vanliga videor, för det är ju med en annan kamera. Men mina vloggar, vill gärna höra er åsikt. Det här blir första gången jag spelar in med den här, och jag kommer antagligen ha hunnit spela in en gång till innan ni, innan ni får den här videon. Coffee. Jag har varit sjuk, som ni hör. Jag ska göra saker samtidigt. Det här är ju det absolut värsta med att vlogga. Antingen pratar jag eller så gör jag saker. There is no in betweens. Jag står i mitt badrum. Jag har precis varit ute med Halle lite grann, bara i trädgården. Jag har varit väldigt sjuk, som ni hör. Och jag är pigg nu. Jag smittar inte eller så. Men jag är täppt och jag är trött. Och då säger ni, men ta lite lugnt idag då, Margareta. Absolut inte. Det har magisen inte tid med. Senare i veckan så ska jag åka till allergitabletter, hörni. Knark, yes. Senare i veckan ska jag åka till Frankrike. Och det ska bli svinkul. Men jag måste vara helt frisk till dess. Alltså så frisk som jag blir för övrigt på en allergisäsong. Vi ser här, jag ska bara ta en liten parfym och göra saker samtidigt. Kolla, jag har släppt upp en liten parfymlåda som jag byter ut lite, du vet, när jag känner att jag har tröttat på dem. Och jag är besatt av många av dem jag har här inne. Älskar det nya, jag vet att det är så många som har frågat. Escada Santorini parfymen till exempel. Valentinon här är min favorit just nu. Men den här, är en av mina nyaste köp. Det är Pearl de Coco ifrån And Other Stories, ljuvlig. Jag tvättade ansiktet lite för en stund sen innan jag, eller när jag gick upp på morgonen. Och nu tar jag bara lite kräm, jag orkar inte längre någon längre eller rutin idag. Jag ska däremot ta ett av mina solskydd här uppe. Det här är Beauty of Joseon, det är ett koreanskt solskyddsmärke, eller hudvårdsmärke. Som, den här är så jäkla populär så den hamnar på mitt ansikte idag. Oj, vad lätt den tunn den var. Men ändå rik. Okej, wow, den sjunker in jättefint. Jag förstår varför folk tycker om den här. Det här är ingen recension. Alla mina solskyddstester och recensioner finns på min Instagram. Vad är då det allmänna målet med min vlogg denna dag? Jo, vi ska göra det som ni vill allra mest. Vi ska städa. För det här hemmet, jag vet inte, du vet, jag har varit sjuk typ nästan en vecka. Och innan dess hade jag en väldigt intensiv vecka och nu ska jag åka bort och Fredrik ska komma hem, så nu ska det bli fint. Och jag ska givetvis ta med er på en riktig sån städtour. Förhoppningsvis tar det bara några timmar här på morgonen nu. Sen ska vi kanske göra något annat roligt. För att badrummet ser ut så här. Inte så farligt, men det är massa grejer och snorpapper och skit. Här är det också, nej men, en liten hund. Ja, här är det också mängden snorpapper vid sängen alltså. Det ligger grejer överallt, alltså överallt. Och här ligger en liten sock, jag är ganska säker på att den inte är min, det är nog min systerdotter Ellas. Det är grejer överallt här, det här rummet är det också grejer i överallt. Jag har ju då öppnat paket här som ni ser. Och därför liksom så ser det ju väldigt, där är lilla dammsugaren som vi ska prata om alldeles mer om alldeles strax. Och här då är det ju återvinning, grejer. Dags att plocka in i diskmaskin, ja, Lord have mercy. Men innan jag fortsätter att städa och hålla på här hemma, vlogga, hänga med er, så vill jag bara säga att den här videon är delvis i betalt reklamsamarbete tillsammans med Zing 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 Dreamy. Och vad är då en Dreamy, säger ni? Jo, men det är en robotdammsugare. Och det här är en Dreamy DS10 Pro. Och det här är alltså en robotdammsugare som dammsuger åt dig. Den kan också våtmoppa golvet åt dig. Och den är, jag har haft den nu sen vi flyttade in och jag är besatt. Och det ska bli så kul att prata mer om den här. Fatta att man nu 30 år gammal är så taggad att prata om en dammsugare.
Först och främst så ville vi ha en robotdammsugare för att den här lilla jäken, han är liten, han väger bara 4 kilo. Men vad han hårar och han drar in smuts och han springer och det kommer bli ännu mer så, vill du inte sitta i mitt knä? Det kommer bli ännu mer så nu när sommaren kommer. Och vi, oj nu gick jag på Harleys leksak. När sommaren kommer och dörren är öppen och han springer, jag har ju även mina syskonbarn springande hela tiden, så att det är skitigt här hemma, det är faktiskt ett faktum. Så här ser den alltså ut. Den står här på mitt parkettgolv i vardagsrummet. Och sladden och det sitter inte så bra än, för att Fredrik har inte varit hemma och kunnat fixa det. Här är lilla luckan där man tömmer skräpet och sådär. Och den är otroligt lätt att använda. Det enda jag gjorde när jag installerade den för ganska många veckor sedan var sätta ner den här, vad ska man säga, laddstationen. Trycka in den i sladden i väggen. Sätta den här så att den laddar. Ladda ner appen och sen är det bara tuta och köra. Hur tutar och kör man då? Jo, jag tryckte på knappen en gång först för att väcka den. Sen så trycker jag på start. Han pratar med mig. Och sen så kör han. Så här kör alltså våra lilla robotdammsugare. Och ställer jag mig framför den här så här, så har den en liten kamera fram till, så att den inte går i mig. Och jag ser också hela tiden vart den är någonstans. Och jag kan också se, jag kan liksom skicka den till olika zoner. Nu är den ju här och städar i vårt vardagsrum. Och den lär sig liksom zonen och hur det ser ut och så mer över tid när man har använt den. Den går alldeles utmärkt på mattor, på parketten, på våran heltäckningsmatta. Där nere har vi mer ett sånt här, ni vet, typ laminatgolv. Efter parketten liksom. Och det går också helt fantastiskt enkelt. Jag kan också säga det att Harley har verkligen en tendens att vakta den här stackars dammsugaren. Men han märker typ knappt att den går. Och varför då? Jo, det är för att man kan schemalägga när man vill att robotdammsugaren ska dammsuga. Och jag har ju då schemalagt det när Harley sover liksom. Okej, så här ser alltså appen ut när man har tryckt på själva robotdammsugaren. Och här ser man ju då alla zoner och i mitt fall är det alla rummen på övervåningen. Jag har robotdammsugaren uppe på övervåningen för att det är där det blir mest vardagstrafik, ni vet. In och ut genom dörren, det är där jag hänger, det är där jag har gäster och så. Och förutom att man kan trycka på zoner och liksom är så här, åh, gå in och städa i köket, så finns det också en schemalagd rensning. Och då schemalägger man alltså när man vill att robotdammsugaren ska gå. Och jag kör den här mitt i natten nästan varje natt. Om jag vet att till exempel jag behöver ha dörren öppen till sovrummet av någon anledning eller sådär, så stänger jag bara av den. Då går det bara att flippa av den här. Men jag har alltså schemalagd global städning, alltså hela övervåningen, alla ställen där den kommer åt. Och städa helt enkelt tills den är färdig eller är full eller du vet sådär. Och kör jag den varje dag så blir den typ aldrig full, men det blir alltid fint när jag vaknar. Och den här robotdammsugaren, en av de anledningarna till varför jag tycker om den väldigt mycket och är chockad över hur mycket jag gillar den delen utav dammsugaren, det är att den har ett litet mopphuvud som man kan sätta på dammsugaren. Och den är fylld, det är bara vatten, det är inga rengöringskemikalier, utan det är vatten som liksom våtmoppar överallt. Och när man har en sån här liten hund som jag har, då behövs det liksom få bort gnusset liksom. Förstår ni vad jag menar? Det är som hans små tassar drar in. Och varför jag tittar neråt här är såklart för att det sitter en liten raring i mitt knä. Men även små hundar drar ju in väldigt mycket smuts. Och Harley hårar ju också av sig en hel del. Okej, så nu då, matsalen är ju som sagt städad. Så då trycker jag bara igång den. Och det kan jag ju såklart göra i appen också. Proceed with the cleaning task. Den fortsätter alltså städa. Så nu kommer den att städa här nere tills det här rummet är färdigt, och då kommer den här att säga det. Eftersom jag har ett trappsteg här så kan han inte ta upp sig för trappsteget, som ni förstår. Men matsalen blir heller inte skitig på samma sätt, för att vi är inte här och går riktigt varje dag eller så. Här är mest när vi har gäster och så ju. Så jag låter den köra på här en stund. Okej, nu är jag ju i ett annat rum då, men det här är en av mina favoritfunktioner. Och Fredrik tycker också att det här är så roligt. Den här går ju alltså att använda både då som dammsugare, men också som kamera. Kolla, oj då. Kolla.
ser man exakt var han är och dammsuger någonstans. Och du vet att den här går ju också då, om ni har djur som inte är rädda för dammsugare. Min hund är inte nödvändigtvis rädd, han bara älskar inte dammsugaren liksom. Han tycker den är läskig, men han är inte rädd så. Men då kan man använda den här också för att kolla läget här hemma. Är det liksom, vad händer? Kolla, nu ser jag smutset där, jag ser en skruv. Let's go! Eftersom jag kör dammsugaren typ varje dag så kör jag inte moppen riktigt lika ofta. Men när man har dammsugit egentligen samma yta flera gånger så att det inte finns något skräp kvar, så kan man använda moppe, vad ska man säga, huvudet. Och den är väldigt väldigt enkelt. Det första du gör är att blöta själva den här. Den är alltid ren och avtorkad. Man fyller vatten i den här själva liksom, den här delen som ska sättas fast i dammsugaren helt enkelt, i det här lilla hålet. När den här då lilla mackapären som man sätter fast på dammsugaren är fylld, så sätter man på själva borsthuvudet på själva vattendispensern, eller vad man ska säga. Och sen så ska jag, så fort den är klar med att ha dammsugit ner i matsalen, så ska jag sätta på och låta den köra en gång med moppen. Så allt man egentligen gör då är att man tar den här lilla moppen och sen lyfter man på lilla maskinen. Och sen så ska vi se här om jag kan hitta klicket. Där! Så klickar man i den. Moppen har installerats. Moppen har installerats. Det är bara att tuta och köra. Och som ni ser här nu då, så moppar den. Det blir blött. Och det är ju bara en våtmoppning, men det gör så sjukt stor skillnad. Och det faktum att det är så enkelt gör att jag faktiskt använder moppdelen. Och när man sedan då ska tömma den, då öppnar man här. Man klickar här bara, plockar upp den här och häller ut allt skräp. Kolla hur mycket skräp det var bara här i vardagsrummet alltså. Som ni förstår så är jag i alla fall så himla nöjd med min D10S Pro ifrån Dreamy. Den dammsuger fenomenalt bra, den är så enkel att använda. Och jag är så nöjd med den, och vi har ändå haft den som sagt, idag är det när jag spelar in det här 9 maj. Och vi har ändå haft den nu i, alltså det är nästan 2 månader, 6 veckor, 7 veckor. Och jag är så himla nöjd med den, och det är Fredrik också. Så kika på det, jag har skrivit alla detaljer nere i min beskrivning, vart du kan köpa den och så vidare. Och sen så hoppas jag att ni kikar på den, för den är verkligen så himla bra. Men nu har jag en timme på mig innan jag ska sätta mig ner och ha möte nere i jobbrummet. Och jag ska köra köket och alla ytor här uppe. Så här bara, allt skräp ska ut, jag slänger ut all sortering och sånt utanför. Och så går jag med, för jag har sortering i garaget. Så jag ska gå ut, jag bara slänger ut det. Så tar jag det lite senare, och sen så städar det här så att det är fint här nu, för att jag kan inte leva så här längre. Lord have mercy, let's go! Okej, så alla ytor är ju såklart kvar, men jag har plockat undan här, det här ska jag bära ner. Så här har jag plockat undan, här har jag plockat undan det mesta, det här ska ner till sminkrummet, det som är på bordet ska också ner. Jag ska plocka upp lite hundleksaker och sånt här. Och där nere är dammsugaren färdig. Så den ska jag plocka undan också, men annars så börjar det se, det går snart att leva här. Okej, det här blev alltså min återvinningshög, jag ska gå och sortera den direkt nu i garaget. Snart kommer Fredrik hem. När ni ser den här vloggen så har Fredrik förhoppningsvis tömt garaget. Men jag ska gå och slänga den i alla fall. Som ni märker så har jag en hel del återvinning. Jag ska sortera några av de här lådorna som står här. Är ni duktiga på att återvinna? Jag är superduktig på att återvinna. Jag återvinner typ allting jag kan. Jag tar av lock, jag sliter av plast, jag delar på kartonger. Ni fattar. Och sen så kör Fredrik allting till tippelitipp en gång i månaden typ. Så är det med det, nu ska jag slå ihop de här grejerna. Okej, nu är jag då tillbaka nere i jobbrummet, klockan är 10:01. Så jag hann precis allting som jag skulle göra. Jag hade kunnat ha tagit återvinningen sen. Det var faktiskt planen, men jag ville bara ha allting gjort typ. Så nu är det städat och fint uppe. Jag visar er det sen. Men nu
Och det är verkligen super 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 fint. Nu så ska jag hoppa in i ett teamsmöte. Nu har jag två möten efter varandra, så nu har jag två timmar här där jag bara ska titta på min dator och svara på saker. Sen hörni, så tänkte jag att ni skulle få hjälpa till och bestämma tapeter i två utav våra rum. Så om ni håller ut så ska jag försöka få fram dem sen, så ska vi prata om dem. Okej, två saker. Jag la över filerna på min dator från den här morgonen och såg det sjukaste skin-effekt-filtret på min hud med den här nya kameran. Jag tror att jag nu har fått av det att det ska se ut som vanligt. Så jag ber om ursäkt för Super Beauty-filtret i början av den här videon. Alltså, eller liksom hittills i videon. Ni vet att jag använder inte beauty-filter överhuvudtaget, så att jag kände mig bara, what the fuck är det här. Hur som helst så har jag fortfarande ett möte kvar här nu som jag alldeles ska ta. Det är en liten stund tills dess, det är en kvart till dess. Jag sitter bara här och svarar på lite mail och jobbar lite och så innan vi fortsätter med dagen. Men alltså Lord have mercy. På onsdag, idag är det ju tisdag, så att imorgon för fan, oh my god, imorgon kväll så åker jag till Arlanda härifrån Kalmar, och på jättetidigt på torsdag morgon så åker vi till Frankrike med märket Dermaceutic för att fira deras 20-årsjubileum, och det ska bli jättekul, men jag hittar inte mitt pass. Jag måste ha det där mötet också nu, det är ingen idé att jag börjar leta nu. Jag ska ha mitt möte, men sen så måste jag hitta mitt pass. Okej, nu är mitt möte slut, eller mina möten. Allt gick jättebra, det är ingenting jag kan dela med mig av tyvärr. Men hur som helst, nu är de färdiga. Eller några kan jag förresten dela med mig av, men det är skittråkigt så ni vill inte höra det. Nu ska ni få se då. Först och främst så vill jag säga en sak. Och jag är ledsen att jag ska behöva säga det här, men det är jag som bor här, det är Fredrik som bor här. Vi gillar färg och liv och rörelse, inte vita väggar och beige grejer och så. Och det är okej att du gillar det, det är okej att alla andra gillar det, men jag gillar inte det. Och därför så kommer vårt hem inte att vara så. Och om ni nu då ger en liten vision att det här, den första tapeten som jag tror att vi har valt, vi vill fortfarande se den i verkligheten. Jag är lite sugen på om jag ska åka ner idag faktiskt till, för det finns en av färgbutikerna i stan som har Borås tapeter då, som är märket vi har tittat på. Hur som helst då, hur som helst då, så tänk då att det är hallen eller korridoren från ytterdörren då hela vägen till sovrummen. Om ni förstår, den korridoren då. Så tänk att det här är inte ett utrymme där man ska sova eller du vet, så att ta det lugnt och så. Det är bara en genomgångsfart och där vill jag ha jättemycket liv. Och då har jag valt, är ni redo? Eller, jag har inte valt, jag föreslog en hel hög. Fredrik tyckte bäst om den här. Och vänta, jag ska vända på er. Och så här så ser den då ut. Ni ska få se den på väggen också, om man säger. Det är alltså en orange bas med massa färg och blommor. Och jag tänker också då måla dörrar och byta, ni vet, knoppar och sånt på den garderoben och sånt som är där ute. Kolla vad fin den är. Vad tror ni? Känns den som jag? Jag tror det, den är väldigt dyr. Men vi ska också ha bara, alltså det är inte alls mycket utrymme. Jag kan visa när jag går upp sen. Exakt på, alltså stor yta det är, det är inte så stort. För det är ju väldigt mycket, det, vi har ju både fönster och dörrar och sånt där. Men den är så fin, vad tycker ni? Det här är tapet nummer två. Anledningen till, jag gillar egentligen jättemycket den här. Och om inte de här finns i lager så kan man beställa tapetprov för övrigt. Men det som jag är rädd med den här är, även om den är färgglad och sådär, så är jag rädd att den blir lite för mörk där inne. Jag vill liksom ha mer färg och liv. Det här är också något som jag skulle kunna tänka mig ha i sovrummet, för vi ska ju ha grönt där inne. Men jag är lite sugen på om jag ska göra en fondvägg utav en sån här och måla resten. Och då blir det egentligen två målade väggar, en fondvägg, för vi har ju garderober på ena sidan och de ska också målas. Jag vill inte ha vitt där inne då liksom. Lite sugen på den där inne, men vad tycker ni om den här då? Den här tycker jag ju är jättefin. Jag skulle också kunna tänka mig ha den här i en utav gästrummen, men det känns lite så där om jag ska vara ärlig och lägga 1000 spänn per rulle på rum som inte ens vi är i mer än när vi har gäster. Men den är ju sjukt fin, eller? Jag kan verkligen säga att jag har suttit oändligt många timmar på Borås Tapeters hemsida. De har så sjukt för mycket fina tapeter. Alltså om man bara trycker på alla tapeter här, kolla bara. De har ju då både såna här, du vet, typ som är typ måttanpassade liksom som en tavla. Och sen har de ju då
Alltså det är så mycket fint. Jag skulle kunna ha 100 tapeter ifrån det här istället. Men jag blev bara så jävla kär i den här första. Så att det är verkligen den här som har tagit all fokus för mig. Så jag vill jättegärna höra era tankar. Men som sagt, bara för att ni inte tycker om, jag vill att ni ska tänka på att det här ska passa mig och Fredrik och vårat hem. Ni behöver inte leva i det här. Så lämna gärna lite tankar eller tips, ni får jättegärna länka mycket fina andra tapeter. Det behöver inte vara från Borås tapeter. Det kan vara från vad som helst. Och ge oss bra tips nu när ni vet filen. Ja, så det var vi har tänkt med tapeter i alla fall. Alltså jag längtar tills jag ska visa er vad vi har tänkt för sovrummet. Det är egentligen planerat och klart. Det är bara det att jag, fan alltså, sugen på den här tapeten alltså. Alltså hörni, jag har letat efter mitt pass nu i 25 minuter typ. Jag är här nere igen för att jag hade glömt min, eller jag hade glömt er här nere i sminkrummet. Men nu har jag letat efter mitt pass i 30 minuter, jag har hittat det. Perfekt att tappa bort mitt pass 30 minuter typ, tänkte säga en dag innan jag ska åka härifrån. Skitbra, jag ska fortsätta att leta snart. Jag har några ställen till, men jag skrev till Fredrik nu och såg om han kunde hjälpa mig med någonting. Men nu ska jag gå ut på halen lite i solen i alla fall. Och jag har faktiskt beställt lunch. Alltså jag hade... Oj, vad är det? Lägg av. Nu kom jag också på att jag hade glömt mina tofflor här inne. Geni. Hur som helst så vet jag att ni lär ju tro att jag inte gör någonting annat än beställer mat och så. För att varje gång jag vloggar. Men det är alltid så att jag har så mycket för mig de dagarna när jag vloggar. För att jag ska hinna med att jobba och vlogga och göra någonting roligt för er. Och det är sådär. Så jag har beställt lite lunch och den kommer här om ett litet tag. Så jag tänker att jag går faktiskt ut med Harley i solen nu i trädgården. Jag är inte redo efter min förkylning att gå några långpromenader. Så jag gör inte det. Men jag tänkte att jag skulle hur som helst gå ut lite i solen med Harley, leka lite med bollen och så. Jag tror jag går ut här, jag har en nyckel till källan här. Vi går ut den här hållet, slipper vi gå upp. Det var skitfint väder ute på morgonen. Det var inte länge, det bara blåste. Så vi var inte ute länge, Harley ville inte heller vara ute, han bara gick till dun hela tiden. Nu bara för det, klockan är redan 21. Och det känns som att jag inte har gjort någonting idag, men det har jag egentligen. Såklart har jag gjort det, jag har gjort massor av saker. Men nu fick jag ett oplanerat möte inplanerat om 10 minuter. Så jag ska ta det mötet alldeles strax. Jag beställer från Max. Och den kom precis. Och en cola. Och jag tänkte visa er vad min favoritmat på Max är just nu. Nuggets. Crispy eller chicken. Bryr mig inte egentligen, jag gillar båda. Min favoritdipp är blue cheese dressing. Och sen beställde jag faktiskt idag, de hade typ en sådär, ja men de hade någon typ av kampanj på Foodora typ. Att man kunde välja sådana här cheese pommes. Så det valde jag. Och gud, kostade typ lika mycket som vanliga pommes. Så nu har jag typ 10 minuter på mig. Och så länge jag är med mat. Innan det är dags för mig att inte ens 10 minuter, 8 minuter här på mig. Så det ska jag göra. Och sen så ska jag gå på möte. Jag håller på att lyssna på en bok just nu som heter Hook, Line and Sinker från Tessa Bailey. Och jag har lyssnat på typ 5 stycken Tessa Bailey böcker sista veckan. Svinbra om ni vill ha en bra bokräck. Så nu ska jag lyssna på det, äta min mat och sen gå in i möte. Sen ska vi göra roligare saker. Okej, okay, I'm back again. Nu har jag haft mitt möte. Hör ni mig ens där borta? Hur som helst, jag ska göra i ordning poolen nu. Oj, Lord have mercy, honey. Okej, det där poolskyddet är så tungt. Okej, vad behöver göras då? Först och främst, inte så farligt skitigt ändå. Eller? Jo, lite. Jag kanske skiter i att dammsuga den faktiskt. Nu när jag ser den, nu ska vi se. Jag ska bara tända, jag lär mig aldrig. Vilka knappar är det här då? Okej, jo då. Här ser ni. Eller jag tror att ni ser. Där ser ni att det är skitigt som fan. Men jag kanske, ärligt talat, om jag ska vara ärlig, så kanske jag skiter i att göra det till Fredrik kommer hem.
För att han kommer hem om några dagar. Och jag har lite annat att göra. Nu ska vi se här. Jag ska bara dra ut den här. Jag ska ställa er här. Okej, bra nog. I alla fall. Vi har ju då en helt inomhuspool. Jag vet att det är sjukt. Jag tycker också att det är sjukt. Och det man behöver göra med en pool. Alltså folk brukar fråga det. Men vad vi behöver göra liksom. Såklart behöver man ju dammsuga för lite skräp och sånt. Och nu har vi använt poolen ganska mycket. Halli. Nu har vi använt poolen ganska mycket. Han ekar ju så jävla mycket här inne. Han står vid dun och vill komma in. Men här, om han bara går ner för trappan så kommer han runt hela huset istället. Hur som helst så. Jag vet inte vad det var jag sa. Men vi har använt poolen ganska mycket nu så då blir det skit. Det är speciellt när ungarna har varit här du vet. De drar och slänger leksaker och så. Men det är inte så jätteskitet. Det är mest här vid. Vad heter det? Den djupaste delen så jag skiter kanske i det. Men så finns det då sådana här då. 60 sekunder pooltest. Och det här är alltså som små stickor som jag ska doppa i vattnet här för att få veta om det är tre stycken saker som man ska titta på. Det är klordelen och pH-värdet som är det viktiga i våran pool. Och då ska jag fixa det nu. Då börjar jag med att ta den här lilla sticken och så. Åh gud vad varmt det var i poolen. Herregud. Vem fan har betalat för att värma upp den här så här mycket? I alla fall rör den här i då. I poolen, ni ser kanske ingenting men jag rör alltså den här stickan då. Jag kan redan säga vad jag behöver göra. Och då håller man då liksom vart den är någonstans. Den mittersta behöver jag inte bry mig så mycket om för det är inte en utomhuspool. Jag vet inte, Fredrik förklarade för mig. Men pH-värdet är lågt, vilket jag visste. Jag har köpt ett nytt pH-värde vatten som jag ska lägga i. Och kloret är också lågt. Och det är inte så konstigt för jag har inte lagt i så mycket klor sedan Fredrik åkte. Så det ska jag göra nu, hörni. Alltså Lord have mercy, vem har gett mig tillstånd att få hålla på med kemikalier då? Det här är alltså ett... En kemikalie, luktar inte så illa som jag trodde. Jag precis köpte en ny här, det här är alltså, jag vet inte. PH plus heter det. För perfekt poolvatten, bla bla bla. Det ökar i alla fall. Det stod på framsidan, jag läste innan jag... höjer PH och alkaliniteten i poolvattnet. Inte fan vet jag. Nu ska jag göra lite snabb matte. Lord have mercy, matematik. Ja ja, och sen ska jag lägga i en sån här. Så nu är poolen i ordning gjord. Jag ska låta det där, när man lägger i det där PH plus och klor, då är det inget farligt. Jag kan bada i det direkt. Och jag tänkte att jag skulle bada sen, men jag gör det lite senare idag. Faktiskt. Jag vet inte riktigt vad det var jag skulle gå och göra. Jo, först och främst ska jag gå och haspa av dun. Jag har haft en haspad för att jag har varit kids här i veckan. Åh, så rent och tjusigt det är här. Jag dröglar nu också. Men vi har haft kids här i veckan. Och då har vi en liten hasp på den här sidan utav dun så att det inte springer in några barn. Och det gör ju att man låser sig själv från andra hållet. Då får man springa runt. Och nu ska jag dricka en kopp kaffe. Jag har druckit bara en enda kopp kaffe idag. Vilket, åh den här är ren också. Jag ska plocka ur den här. Snart. Jag öppnar den så att jag får dåligt samvete varje gång jag går i närheten utav köket. Kaffe, kaffe, kaffe. Nu vill jag också veta. Alla ni som dricker kaffe. Dricker ni kaffe med eller utan mjölk? Jag är en svart kaffekopps kind of girl. Men jag älskar ju också typ en supersmaksatt latte liksom. Men bara hemma så här dricker jag bara en svart kopp kaffe. Vill veta vad ni dricker? Jag vet inte vad, jag tror inte jag kan hålla mig längre. Jag tror jag ska gå och bada lite. Jag tror jag ska göra det bara. Jag vet inte, jag gör inget vettigt ändå. Jag ska lyssna på ljudboken en stund och bada bara. Nu ska jag gå och göra prick nu! Okej, nu ni. Nu ni! Jag har på mig kläder. Jag bytte klänning för att... ska se här. Kan ni stå här eller?
Jag bytte klänning för att den som jag hade på mig blev helt blöt. Vi ska se här. Min toa är fortfarande skitig och jag har längtat efter att testa de här. Och jag kommer alltid på det efter att jag redan har rengjort toan. Det här är The Pink Stuff, ni vet pasten och det jag älskar. The Miracle Foaming Toilet Cleaner. Och det här är alltså en... ja, det är pulver. Och den här ska jag testa nu. Okej, okay. Tear open sachet. Tip contents into toilet. Watch the foam pink foam rinse rise. Leave for 10 minutes brush och flush. Okej, okay. Ska jag hälla hela den här? Det känns väldigt mycket heller. Jag tar halva. Jag snål. Jag ska köpa den andra toan här uppe också då. Okej. Okay. Pink. Foamish. Det är gulligt. Luktar i alla fall. Sen är så sjukt gott. Jag ska gå och lägga den i den andra toan också. Jag återkommer med resultat om 10 minuter då. Och sen så skrubbar man här då. Det är rosa och fint. Det luktar väldigt gott. Jag ska se hur bra den rengör. Alltså jag måste säga att det blev väldigt rent. Jag har haft som en kalkrand i toan som inte jag har fått bort. Och nu är det jättefint. Det var roligt. När blev jag så här gammal? Nu tycker jag alltså att dammsugare och rengöring till toaletten är roligt. Men det är ju det! Nu ska jag få saker gjort och fokusera lite, men jag är inne på ICA i alla fall. Jag hade bara ett paket, jag ställde det ute vid skoten. Det här är min favoritbutik i hela Kalmar, förutom Maxi kanske. Men... ja, jag vet inte riktigt vad jag ska ha. Jag ska ju åka. Fredrik får handla till sig själv. Men jag ska ha lite frukost. Någonting att äta ikväll. Någonting att äta imorgon innan jag åker. Det är det jag ska ha. Sen är det inte mer. Jag visar när jag kommer hem sen. Okej, välkommen till Maggisens kök. Och Maggisens mathall. Korv med bröd. Mycket viktigt. Alltså jag tänkte att jag inte gjorde det svårare så för mig själv. Jag är ju ändå fortfarande väldigt trött. Tänk att jag orkar inte stå och laga någonting asavancerat. Jag köpte mig en påse med prylar. Självklart motsvarande korv till korven. Och som den 7-åringen jag är på insidan så är det Denniskorv som gäller. Jag köpte smör för att jag har bakat upp allt smör. Och jag köpte också en Skånemejeriers svensk panomi. Och det är så kallad ostfilé. Och det här är hands down. Ni vet att jag älskar halloumi. Eller stekost eller grillost. Kallar det vill. Det är det godaste jag vet. Och den här är den bästa jag har testat hittills. Älskar. Använder typ bara. Sen så köpte jag. Det var erbjudande på gäst. Så jag köpte. Fyra stycken gäst. Jag älskar att baka, som ni kanske vet. Och i helgen typ, eller... I helgen typ, eller... kanske... Jag vet fan, skitsamma. Det har nog antagligen hänt när den här videon går live, annars så kommer det att hända. Jag lagade mat på min Instagram för ett tag sedan. Och ni bara, kan vi inte köra en baklive också? Och då så sa jag, absolut, att jag kan. Så det ska jag göra, tänkte jag, så köpte tre. Mjölk till sedd bak, och... Jag använder inte så jättemycket mjölk. Någon iskaffe här och lite så. Föredrar mjölk, mandelmjölk. Men den jag gillar finns inte på den här ICA:n. Och, men Fredrik dricker mjölk i kaffet. Så jag köpte en så att det finns mjölk där ni är hemma. Jag köpte också 6 stycken Celsius. Jag vet att jag har sagt det, och jag har säkert sagt det i vloggarna med. Att jag ska sluta dricka energidryck. Men jag vill ha några med mig nu när vi åker till Frankrike. Mango passion, kiwi guava, strawberry lemonade. Och jag köpte 2 utav varje. Så, jävlar. Fitta, jag menar. Jag slog i. Diskmaskinsjäveln som är öppen här. Det här är i alla fall. Fredrik vill säkert hålla den energidryck med. Den här är jag taggad på. Den här ska jag smaka direkt. Vi gör ett smaktest. Det här är Brämhults lemonad med päron. My goodness. Okej. Fetaost. Jag köpte 2. Har jag lagt i en? Nej, den här. Fetaost, konjaks med wurst. Den här var nedsatt för den var kort datum. Lägger i frysen om jag inte öppnar den nu. Och en herrgårdsost som också var på erbjudande. Fan vad dyrt ost har blivit, hörni. Och vi som lever för ost i det här hushållet. Är det svårt? Tuggummi och den nya smaken av Ben & Jerry's. Det här är Ben & Jerry's Sunday. Dulce Delish. Salted caramel ice cream med chunks av
caramel bar and caramel swirls topped with chocolate chipped ice cream, caramel swirls och chocolatey chunks. Och jag såg den här hos vem fan såg den hos? Alltså jag tittade typ på en vlogg igår kväll eller någon gång nu när jag var sjuk här typ. Ja, skitsamma. Jo, Felicia Överklev smakade den och sa att den var delish. Så jag bara kände, fuck it, korven ska in också. Jag bara kände, fuck yes, I'm eating that. Ska vi testa lilla brännhulsen eller? Det var allt jag handlade, det var inget mer. Och sen var jag hämtade ut lite paket då. Men det är jobbgrejer, det får ni säkert se i något annat. Sen var det, jalla, korken på golvet. Ja, jävlar vad god. Jag trodde det, jag bara kände det. Det står då nypressade citroner med päron, vatten och socker. Okej, jag ska inte dricka för mycket för jag ska lätt göra en iste med den här. Alltså ni vet att jag är ju besatt utav jag är ju besatt utav Espresso House iste. Ni vet, med lemonad. Det är lite sån här sirap, jag vet inte vad mina är nu. Sirapor i alla fall. Och så, och te såklart. Och det ser jävla gott. Okej. Nu sitter jag vid min lilla dator. Gud. Alltså jag börjar bli, jag vet inte. Nu sitter jag, mycket tankar nu. Nu sitter jag och ska ladda upp dagens YouTube-video. Klockan är 16:30. Jag ska inte, jag har inte så jättemånga mer måsten idag än att jag ska ladda upp dagens video. Och det är ju då, som jag pratade om innan, Avora Studios, alltså Bianca Ingrossos nya klädmärke. Och det håller jag på med nu och ska ladda upp. Och när jag har gjort det så vet jag inte om jag ska göra så mycket mer. Jag tror att jag ska, jag funderar på, alltså jag åker ju till Frankrike, eller jag åker till Arlanda imorgon kväll. Och det gör jag, alltså jag hinner att packa imorgon på dagen. Men jag tänker att jag kanske packar lite då. Oh, jag måste gå tillbaka till tvättstugan. Jag har tvättat några byxdressar. Jag tror att jag ska ha med mig en av de byxdressarna. De är så sköna att ha på sig när man typ ska flyga och göra saker och så. Så det tror jag att jag ska plocka i ordning. Oavsett så ska jag i alla fall först nu då ladda upp av våra studios. Så det ska jag sätta mig och göra nu. Jag sitter fortfarande och gör precis det som jag sa nyss, men det är lite så här väntetid och uppladdningstid och så. Så jag tänkte att jag skulle passa på att färga mina ögonbryn och plocka mina ögonbryn. Jag använder nästan alltid den här numera. Det är Rapid Tint Your Brows at Home. Älskar ju Rapid. Använder väldigt väldigt ofta den här pincetten ifrån Depend. Jag tycker den är jättebra. Min absoluta favorit är faktiskt dock från Tweezerman. Men alltså jag hittar inte min som är specifik för ögonbrynen, för jag använder dem inte till någonting annat, för då blir de inte vassa sen liksom. Men den här gillar jag jättemycket. Och sen använder jag en liten brynkniv om jag behöver det. Den här är från Youthy faktiskt. Typ Nordic Fils egna märke eller så. Ser bra. Sen har jag en liten pensel som jag kommer måla på. Så här ser mina bryn ut innan. Och jag ska färga och plocka dem medan jag jobbar. Och lyssna på ljudbok såklart. För jag gör ju inget annat. Och sen så hoppas att jag ska vara klar ungefär samtidigt. Hörrni, nu har jag fan jobbat klart för då. Hör ni det? Säg det till Margareta om en timme när blodsockret är uppe igen, och då tänker hon jobba lite till, så ni. Jag är ju ett vandrande skämt. Hur som helst så ska jag laga middag nu. Och med middag, snälla, slit lite, snälla. Med middag menar jag korv med bröd. Fan är gott alltså. Underskattat alltså. En sak till som jag gör när jag äter korv med bröd, som inte alltid i och för sig, det är asgott bara med vanlig jävla korv med bröd. Men vet du vad jag älskar? Det är att ha pulvermos. Varmt pulvermos här. Och lägga på korven. Och sen bara ketchup. Man kan ha senap också, men jag hade inte rätt typ av senap för den här. Så jag tar bara ketchup då. Ja, det är så jävla gott. Alltså, det är typ som en tubrarulle fast bättre. Så här ser de ut. Och det är så jävla gott. No, I make no excuses. Hörrni, vet ni vad? Jag ska börja checka ut snart.
Roligt. Förlåt, jag fick ett roligt sms. Jag ska börja checka ut snart. Jag ska göra min hudvårdsrutin och sen ska jag gå och lägga mig. Klockan är bara 7, men jag ska lägga mig. Jag ska gå ut med Harley nu om en liten stund. Jag ska bara fixa hudvården först. Och sen så ska vi gå och chilla och sova. Alltså som sagt, jag åker till Frankrike imorgon eller till Arlanda imorgon och ska packa imorgon och ändå hinna jobba. Och sen så blir det en lång dag imorgon och sen i Frankrike och det, och jag är trött och jag har varit sjuk. Jag behöver inte förklara mig för er. Men jag vill bara tacka för idag. Tacka så jättemycket för att ni är kvar. Glöm inte bort att lämna en kommentar. Hoppas som sagt att ni har gillat vloggarna. Jag vet att jag ska vlogga mer. Jag har tänkt det också, ju där av den nya vloggkameran. Och jag tar gärna emot liksom, vad vill ni se? Vill ni vara med när vi tapetserar? Vill ni vara med när vi målar? Vill ni vara med när vi handlar saker? Vill ni, ja men förstår du vad jag menar? Vill ni bara att jag ska ha sådana här dagar, städar och plockar och hålla på? Berätta gärna för mig vad ni vill vara med på. Så syns vi super snart. Nu ska jag dyka in i det här skåpet och sen good night.